Hallå och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi komma in på sista perrongen på vårt Bond-tåg. Vi har en perrong kvar längre fram i tiden. Längre fram ser vi en perrong nu till hösten, tror jag. Men just nu går inte tåget längre. Nej, nu går det inte längre. Vi har kommit fram till den sista Bond-filmen som är ute, Spectre. Yes. Men innan vi börjar prata om den så ska vi självklart säga att vi finns på YouTube där ni kan gå in och gilla, lyssna, dela, prenumerera och allt vad roliga som man kan göra på YouTube. Välkomna alla nya. Alltid kul med nya medlemmar. Super, super. Facebook, självklart kan ni följa oss på Spotify, Instagram, iTunes, SoundCloud och Twitter. Det är Twitter. Filmsnack är ju, som ni vet, överallt. Lite som Spectre. Ja, precis, lite som Spectre. Lite sådär i bakgrunden. Och styr världen. Och Johan, som är vår resident Bond-expert, för sista gången. Take us away, good sir. Känns i brösten. Tack så mycket, tack så mycket. Yes, Spectre från 2015, regisserad av Sam Mendes. Sam Mendes kommer tillbaka och regisserar efter Skyfall, som blev ju en jättesuccé såklart, som de flesta av den Craigs filmer blev. Han blev ju superpoppis som Bond. Och den fortsätter storyn ganska nära in på Skyfall, och den fortsätter också storyn från de två tidigare Daniel Craig-filmerna, där vi får liksom etablerat att det finns en hemlig organisation bakom allting som styr alla kriminella och alla de här skurkarna. Så att Bond följer upp ett spår helt enkelt som han får från M bortom graven, kan man säga då, eftersom M dog i förra filmen. Men han får i alla fall en ledtråd hur han kan följa den här organisationen, kanske hitta spår som tar honom lite så här globetrotting och så. En av filmens starkaste sidor, kan jag känna, att vi reser runt lite grann här och så. Och det leder ju faktiskt Bond till Oberhauser, som han heter i början, spelad av Christopher Waltz här, som sedan såklart visar sig vara Blofeld. De fick ju äntligen rättigheterna till både Spectre och Blofeld efter hur många år som helst, 50 år senare. Det är typ sen A View to Sen Thunderball. Så, var det? Det är sen Thunderball. Yes. Så det är helt insane. För de försökte väl undvika det lite i Beauty Kill med den här. Precis, han är Kevin McClory som sagt på rättigheterna. Så sen långt innan när de skulle skriva Bond-manus och så. Mm. Men så det är löst, och därför får vi ju tillbaks Blofeld som en karaktär och så. Och vi får reda på deras mästerplan och så, lite vad organisationen går för. Vi får också lite återkommande karaktärer och så här. Vi har ju kvar gänget från förra Skyfall, som jag tycker är jättetrevligt. Det var Ben Whishaw som Q, alltid trevligt. Naomi Harris som Moneypenny också. Och Ralph Fiennes som M. Och Ralph Fiennes. He's good. Han är. Han kan bara sitta i en stol och säga att han är helt lysande. Liksom. Jag tycker han är fantastisk. Så man får vara så här helbrittisk snubbing. Precis. Trevligt. Och vi är också tillbaks Jesper Christensen som Mr. White, som har ju varit med i två av Craigs filmer. Så han är en av de få, eller rättare sagt den enda, tror jag, Bond-skurkaraktären som faktiskt är med i tre filmer. Så vi får lite en avslut i hans story, lite grann hans roll i den här organisationen. Och Bond får också ett uppdrag av honom, kan man säga, i hans dying breath, att rädda hans dotter, Mr. Whites dotter då, som spelas av Lea Seydoux då, som spelar Madeleine här, som är Bond-tjejen, kan man ju säga, i stort för dramat och så här. Så Bond teamar upp med henne och fortsätter sin jakt på Blofeld helt enkelt, som tar honom fortsatt över hela världen. Så. Måste ge lite love till Tanner. Han har varit med i alla filmer. Jag har aldrig pratat om honom, men jag tycker det är kul att dels att han har varit med i alla Daniel Craig-filmer. Och han, jag vet inte, I like him. Rory Kinnear, det är kul. Han är Tanner i en karaktär som faktiskt är med i böckerna också. Och han är med i, han är med i Golden Eye med Pierce och så, Tanner här och där. Men här är han ju precis. Jag bara missar honom. Nej, men absolut. Nej, för vi har ju också en liten sidoberättelse här som är anknuten
slutet till den stora berättelsen. Men det är ju då att MI6 ska genomgå en förvandling i deras organisation, kan man säga. Mm. En omorganisation ska de gå igenom. Och där får vi också in Andrew Scott som spelar C här. Och han ser över den här kommittén att de ska gå över till att bli mer alltså nätverksbaserade, kan man säga så. Att de ska mer få en övergripande syn på information på det sättet, ja. MI6, istället för att skicka ut agenter i fältet. Så att det ska bli en lite mer modern twist på det hela. Men och sen har vi också Dave Bautista här som en henchman, som Jinx då. Vet inte om han är släkt med Jinx. Jag vet inte, det är en film som försöker skapa släktbanden här, så jag vet inte. Jinx och Jinx. Men jag tycker faktiskt att han är en av de bästa grejerna med filmen. Jag hade gärna haft mer av honom, för han är den här powerhousen. Han är ju gigantisk, ju såklart. Det är Bautista. Och kul med den här bondskurken som inte säger någonting, med en replik han har mot slutet. Men den här fysiska skurken som jagar bonden, så tycker jag är kul. Så det är lite om aktörerna och lite handlingen är stort. Men sen så är det ju en bondfilm som man kan säga, den har ju kvar lite att den fortsätter stå som Skyfall startade med karaktärerna. Det är liksom lite fortfarande mer sofistikerad Bondfilm skulle jag vilja säga. Och det är också en Bondfilm som försöker knyta an lite mer till äldre filmer, att vi reser mycket mer, så många nya platser är vi på. Och så försöker de knyta det till Spectre såklart, som var organisationen då i Sean Connerys filmer när de började på 60-talet, och sätta allting i ett större sammanhang, även hans tidigare filmer Daniel Craig. Men jag tycker vad vi får här är väl en ganska bra och stabil Bond-film egentligen, tycker jag. Jag tycker dock att den är betydligt svagare än både Casino Royale och Skyfall. Jag tycker att manuset i sig är svagare. Jag tycker karaktärerna som presenteras är svagare. Vi har ju ändå Christoph Waltz som Blofeld. Alltså det borde vara en match made in heaven att han spelar Blofeld. Och visst, han är ju psykopaten, han ska vara lite grann så här, men samtidigt så gör han inte så mycket med den här rollen, alltså han är, känner jag. Den kom för i hans liksom så här slew av skurkar han spelade där, liksom från 2009 med Inglourious Basterds upp till den här. Så det känns ju som att han är ju fett typecastad, om man säger så, i denna liksom. Och den, ja, han gör väl inte särskilt mycket med det liksom, så kan väl jag känna att han är bortslösad. Ja, jag känner det också. Jag känner att han hade gärna fått gå lite mer crazy i den, speciellt när han får den här skadan i ansiktet mot slutet. Bara go nuts liksom. Han är fortfarande composed och fortfarande där monotont lite med rösten och jag tog uppbyggnaden mot honom när vi först ser han, han kom in i den här konferensen som är väldigt old school Bond när Spectre träffades och så i de filmerna. Jag tycker det är väldigt snyggt, och han är så här bakbelyst och vi ser inte hans ansikte riktigt och så, och tystnaden och spänningen där. Allt sånt gillar jag. Men sen när de kommer till hans lair då, det här labbet, och lite kul att de är en krater här. Det är lite callback till John Lee Twice som är en vulkan då istället. Men det är lite mer modernt, lite mer troligt här och så. Men sen, jag tycker bara filmen faller platt efter det. Jag vet inte, de bygger upp till någonting och sen bara, detta enligt Blofeld handlar om information och att den här spektorganisationen, men ställ dig i kö efter Facebook, Twitter och amerikanska regeringen. Alltså jag menar, det är liksom det är väldigt svagt hot. Efter allt de bygger upp så tycker jag det är svagt, jag kan inte hjälpa det. Och jag tycker också det är väldigt krystat hur de försöker knyta Bond till hans, så att han skulle vara hans styvbror. Det är så bara inskrivet att det ska liksom passa, för att, så, och det är ju efter böckerna att Bonds föräldrar dog i en klättringsolycka och så, och han Oberhauser tog hand om Bond och lärde honom massa saker i livet och så här, men inte då att han skulle haft en styrbror och så. Allt är ju inskrivet för filmens handling. Och det är bara så krystat. Och jag menar, du får inte heller en känsla av att de har någon historia. Inte egentligen. Jag menar, om Bond då var 11-12 när hans föräldrar dött. Jag menar, det är många människor jag inte har träffat sen jag var 11-12. Jag hade inte brytt mig en sekund. Och var du bara under såhär en tvåårsperiod, vilket var han sa också. Det är liksom typ ingenting. Och det är tramsigt. Och då framstår som tramsigare där också. Att han har den här barnsliga motivationen egentligen till hela. Det bara känns så svagt. Kan inte hjälpa det. Under det här mötet då, när han då säger, James, alltså han vet att James är där och så, men James gör ju inga direkt så här att han vet vem det är liksom, att typ, det där är the little kid från så jag menar, jag vet inte. Nej, jag gör han lite, för när han säger cuckoo så blir han helt så här.
shit, och så springer han iväg. Det är ju han som känner igen det liksom. Fast från jag vet, men sen så säger han ingenting om det liksom. Nej. Det är bara så att det bara släpps liksom tills det här fotot, och man bara Men som sagt, jag tycker vi har svaga, alltså just den själva konflikten i filmen, hur den leds fram och så, det är bara en svag payoff till den, det som följer där efter också, när de är tillbaka i London, han går omkring, det är väldigt symboliskt det här MI6-huset som ruiner och så, men jag vet inte, det är bara visuellt att det kan vara tematiskt funkar, men det är inte så spännande. Jag tycker filmen också är för lång, det hade varit bra att klippas ner, för den tappar mycket, mycket fart på slutet och så. Och den bara leder inte till så mycket det här. Jag gillar hur hon läser då som alltså Madeline och så, det är inte det, men, och att hon ändå är knuten till Mr. White sen tidigare, inget fel på det, men jag känner samtidigt inte att Bond och hon får så mycket historia. Nej. Alltså det är typ hon, och jämför med Vesper till exempel, my god, det går inte att jämföra. Så att jag kan sakna uppbyggnaden, att hon skulle vara tjejen som Bond settled down with. Nu vet vi, för vi har sett ju att storyn fortsätter såklart i nästa film, att det är något speciellt med hennes förflutna som kommer tillbaka i kommande Bond-film, va? Men så den klickar inte på de här viktiga bitarna. Sen är det en väldigt snygg film på många sätt, tycker jag, och så, va? Och det finns bra actionsekvenser i den här och där, men det är bara inte på samma nivå. Men vad tyckte ni? Ja, nej, men jag, Krille, okay, för jag som inte kan hålla skillnad med Joel. Nej, men jag håller med. Jag tycker alltså den är okej. Okay. Alltså den här filmen, den är liksom, den är snyggt filmad, den är bra klippt, den är bra liksom. Du ser vad som händer. Jag ser vad som händer. Det är bara liksom så att jag tycker att den är lite så här tråkig. Alltså typ så här, höll på att somna i mitten av filmen liksom, att det är bara okej. Okay, nu måste jag hålla mig vaken liksom, för att den höll inte mitt intresse. Nej, jag vet inte, alldeles för lång, som du sa också, den kunde ha klippts ner avsevärt. Jag blev förvånad när jag sa att den bara var 2,28. Jag tyckte den var typ såhär, det kändes ju som 2,40 typ. Nej, men alldeles för lång. Alltså, du säger Krill, alltså fan, lite sådär småtråkig alltså. Även fast det händer grejer och sånt, så är man inte, alltså den griper inte en lika mycket som de andra filmerna liksom. Nej. Så, utan man liksom bara, man bara ser det hända liksom. Men man känner inte så mycket med det liksom. Nej. Jag tror att vi pratade om också i Skyfall, att vi liksom så här, tyckte att det var väldigt modigt av dem att inte introducera skurken från en bit in i filmen. Men här tar de ju till ridiculous proportion, för att skurken är ju inte med alls i filmen. Nej, inte mycket. I slutet. Inte mycket. Du har inget av det här liksom överhängande, att ha en skurk efter eller som utför någonting under hela filmen, även om vi inte ser honom. Ja. Så händer det grejer som han är responsible för, som i Skyfall. Här har han det där mötet, och sen så bara är han puts väck tills faktiskt slutet på filmen, liksom sista akten. Ja, och du, man bara, ja. Vad ska du göra då? De har precis slösat bort hur mycket tid som helst på de här extremt långa, fina shotsen och så här, va. Men, och detta är utan tvekan den gulaste Bond-filmen någonsin. Alltså det är något med färgen i den här filmen. Allt är gult, jag vet inte varför. Men det är så här, det är faktiskt förknippat typ med actionfilmer. Alltså inte många bara det, actionfilmer har en gul ton. Men sådana, vi vet ju alla att i Mexiko så är det ju gult. Ja. Jo, men det är så, jag vet inte, bara ta över. Det tar över så mycket. Visst, du kan ha det för få miljökänsla, det är inte det jag menar, va? Men det är där, och sen när de är i rum då på kvällen, då visst, det är nattbelysning, men allting är extremt gult, orange, brunt och så här. Det är något med futtet, även om det är snyggt så. Så färgerna i sig, jag tycker också det blir lite, det blir lite tråkigt att titta på till sist. Kan inte hjälpa det. En kriminell handling här, tycker jag, för vi har Monica Bellucci med här också, som frun till en av de här gangsterna som Bond dödar i början på öppningssekvensen och så. Och jag tycker hon är också kriminellt använd i denna filmen, för hon är jätte bra skådespelare och väldigt vacker, väldigt så här. Och nu också den äldsta Bond-tjejen, så hon är ju 50 år när hon går Lena och så, va? Men det är bara kul att ha en äldre kvinna som Bond-tjej här och så, men också bara med en kort sekund i den, och så bara försvinner hon, va? Men det är synd, för hon är skitbra också liksom, att det är liksom, så det är bara waste of och det är lite jag känner med denna filmen överlag, att den liksom, den försöker alldeles för mycket. Alltså just det här, och mycket, alltså det håller ju inte om man tänker på det för mycket liksom. Alltså där är väldigt här plot holes med handlingen liksom. För just det här med att
Alltså, jag fattar nu att de fick tillbaka rättigheterna till Spectre och Blofeld. De ville typ så här, men come on guys, alltså, ni kan ju ha den här, alltså de försöker så mycket med de här tie-insen och liksom typ allting sånt. Liksom verkligen, de bara kastar på oss. Det är bara okej, film, vi förstår att ni vill knyta ihop säcken liksom i det här. Men jag tycker det hade varit mycket bättre för filmen om du, alltså, de bara, men nu stöter Bond på Spectre här för första gången och liksom de tonar ner och har inte det här tramsiga familjegrejen som inte håller. För att alla connection håller inte. Hans connection till Skyfall håller inte. Nej. För Silva hade 100% sin egen motivation. Helt rätt. Och som han liksom, som inte Blofeld hade någonting med att göra. Yes. Att M skickade ut honom och övergav honom, det hade inte han någonting med att göra. Liksom. Och han hade gått efter henne, vilket, alltså, det håller ju inte. Nej. Är bara tramsigt. Jag förstår med Le Chiffre och Green, för de jobbar ju faktiskt för medlemmar, alltså typ såhär, och det nämner de i filmen. Så jag hade mer sett att de bara hade kanske knutit an till Casino Royale liksom såhär. Men just det här att han ska låtsas att han ligger bakom allt, det håller liksom inte. Nej. Det är bara, nej, det gör du inte, du är bara tramsig. Det är bara en sån grej. Det är bara en sån grej jag är allergisk mot överlag när det händer i filmer, att alltså när man har haft någonting och sen så kommer någon och säger, det är jag som är såhär. För det tar ju verkligen bort från de andra skurkarna. Yes. Det är precis som att de inte betydde någonting. Och särskilt inte när de i de här fallen hade sina egna motivationer och storylines liksom. Så att det var helt med, jag tror det är alls bra. Och det är liksom såhär, jag tycker det är både såhär svagheten och styrkan med Craig-eran. Just för att du har kontinuitetskänslan mellan filmerna. Och det gillar jag på sätt och vis, men det är också deras svaghet. För att de inte får ihop det riktigt. Det som är så fint med Bond är ju liksom det här att de är fristående. Varje ny film är en ny chans att berätta en rolig, trevlig historia som du kan liksom såhär vara lost i liksom. Och det missar ju de här filmerna lite. Och det är därför vi får svagare filmer som till exempel Quantum. Hade Quantum varit en egen film från början, alltså de hade bara Casino Royale är sin egen grej, nu kör man något annat, då hade det nog blivit mycket bättre. Men just eftersom de vill ha den här röda tråden grejen som de inte riktigt ror hem liksom, så blir det lite sådär. Nej, ta fatt liksom. Har du inte skapat en naturligt manusväg hela vägen? Nej. Att du har skrivit ändå vad du vill gå med den här röda tråden, så strunta i det. Precis. Alltså, det jag kände också med den, jag liksom bara tills jag kom igen var liksom så här. Alltså ni förstår, det är som den försökte alldeles för mycket liksom med det här att knyta ihop allting liksom. Jag typ, och det funkar inte för mig alls. Alltså jag liksom bara typ så här, Det går inte. Och så att de, om man ser så tydligt som du säger att de försökte vara så många olika filmer. Det var så tydligt att tågsekvensen ville vara från Russia with Love. Alltså det var jättetydligt. Det är sånt som man inte såg. Men det var fortfarande cool fight. Cool fight. Det är faktiskt en av de bästa actionsekvenserna. Men jag önskar också att de hade satt upp det bättre. Alltså det som gjorde det så bra i From Russia with Love, det är att du får följa också Charles karaktär. Och man vet att han följer efter dem. Man hela tiden typ såhär, oh shit, vi vet att han är på tåget innan Bond vet det. Här är det liksom bara typ alltså bara surprise, alltså typ såhär från ingenstans bara kommer han ut. Och bara, det är uppbyggnad till det, att försöka bygga upp det liknande då, att vi ser att Batista går på tåget och gömmer sig och liksom typ såhär. Och sen det hade varit mycket bättre liksom. Mycket sånt, så de försöker göra massa såhär grejer som de andra filmerna, fast gör de inte lika bra. Det är väl typ lite såhär, kan man säga. Lite så the story of this movie. Och sen tycker jag att tyvärr Batistas död är lite svag där också. Att han bara flyger ut genom tågvagnen där och så med den här kedjan. För med tanke på vad han har överlevt i filmen än så länge, så är det lite så här. Och sen ser vi inte han igen. Annars är ju den här filmen väldigt lik alltså äldre Bond-filmer, just i strukturen. Alltså de har det här mycket resan omkring, som vi sa, vi har snö location igen på väldigt länge liksom. Och just att vi har ett lair och vi har en skurk som är artig och de kalasar och har sleepover med skurken. Det innehåller massa av liksom Bond-ingredienserna. Men det är som du säger, det blir bara en svagare imitation. Precis. Och det är synd att de inte bara försöker köra sin egen grej istället. Där finns
många delar i den här filmen, alltså om man tar dem för sig själv, som jag gillar. Men som helhet så blir det svårt. Exakt, som jag känner. Kan till exempel säga den här scenen med Jesper Christensen och Mr. White tycker jag jättemycket om. Alltså, Jesper Christensen, han spelar jättebra i den scenen. Han är den bästa skådespelarprestationen faktiskt i filmen. Faktiskt. Han är genuint creepy och man känner samtidigt allt vad han har gått igenom, att han har en dotter. Så, så om det är någonting de har, som klart har skrivit in här för att knyta bond med att det är Mr. White och så, så det är en sak som faktiskt funkar tycker jag, just, och han har en dotter, så den saken tycker jag funkar och han är jättebra i den scenen verkligen, så. Och men, som sagt, Daniel Craig fortfarande bra som Bond. Jättebra. Och jag gillar i början där när han och Moneypenny liksom, de har en bra relation, de har en rolig banter och han har kul där. Precis, och han har kul också, jättebra liksom, typ så här, när han bara "I hate you so much right now." Så sådana grejer tycker jag är jättebra. Och det som gör det bra också är att det känns som att lite som de nya Mission Impossible gör, att man känner att hela teamet jobbar och att alla har någonting att göra. Det är inte bara Bond och det är inte bara Ethan Hunt i där, utan det är liksom hela teamet. Och det här känner, i denna speciellt så har ju alla verkligen någonting att göra. Jag gillar det liksom, att M får väldigt mycket mer och Q och liksom, att de är ute i fält och gör grejer och liksom typ så här. Bond får sitt Scooby-gang här. Ja, men lite så. Men jag gillar det liksom. Det är bra. Om man ska då ha en massa bra människor i sin cast så kan man ju lika bra använda dem. Ja, och sen, men sen, som sagt, sen är det ju problemet lite hos Storm bara är strukturerad också. Att vi har ju, som vi sa, Andrew Scott som C. Och Andrew Scott är ju mycket känd från Sherlock såklart, som Moriarty där och så. Han är ju en väldigt bra skådespelare, så det är ju inte det. Men det är så uppenbart att han är en skurk så fort du ser honom. Och det är också en av alltså, jag tycker också att han är helt bortkastad i den här filmen. Alltså, han skulle bara haft en mustasch som han kunde sitta och snurra på och såhär, så hela tiden. Det är bara det han är från en traditionell skurk. Och det är synd, för han är svinbra i Sherlock. Alltså det är verkligen så här, han är en av höjdpunkterna här eller där. Och här tycker jag det bara är, han har inget att göra, han har ingen utveckling, han bara är. Nej, den liksom, story måste ju finnas parallellt med huvudhandling på ett sätt, så som den är skriven. Men den är ju aldrig intressant. Så just att han heter C, jag tänker alltid på alltså snus-sätan. Så jag tänker bara C. Varje gång vi klipper till den handlingen, för jag bara nej, bort. Så här, filmen är alldeles för lång redan, vad håller på med? Nej, men som sagt, jag tycker att öppningsscenen är ju typ skitbra. Ja, alltså, det är cool. Typ så här bra action, bara sätt upp där i Mexiko liksom, den actionscenen på taket är skitcool och vi får en ganska cool one take när Bond går över takgrejen liksom fram till där. Det är jättebra. Och då har vi ju där och Sam Mendes som var senaste film då 1917 är gjort som en enda tagning. Så här kan bara att han testar vattnet lite grann, Så det är jättebra. Jag tycker öppningssekvensen eller så här, den titelsekvensen är väldigt snygg och jag gillar låten faktiskt också. Jag tycker låten är lite tråkig. Jag tycker sekvensen är löjligt snygg, är snygg, måste jag säga. Jag älskar det här med bläckfisken och Spectra, alltså, och vi får lite callback till andra karaktärer. Men alltså, jag tycker den är för gnällig. Jag vill ha mer. Det ska vara något majestätiskt i en Bond-låt på något sätt. Låten påminner lite om ett melodifestival. Alltså det där är lätt värre. Denna fick faktiskt Oscar för bästa låt. Jag gillar det. Men nej, den är inte för mig. Jag tycker den är för gnällig. Jag tyckte den passade bra in. Jag tyckte den passade bra in i liksom det visuella i vad vi fick se. Det visuella är fantastiskt. Alltså, jag tappar rakan när jag ser den här lite grann. Väldigt snyggt där, helt klart. De går lite långt med actionen också ibland. Jag känner när de har varit där i den här kliniken där hon Madeline jobbar och hon blir tillfångatagen då av Batista och sådär. Och jag menar, Bond kunde ju bara följt efter dem med bilen eller någonting, men nej, han får ett flygplan från ingenstans. Var var du det någonstans? Och sen, och det, det är så Ja, det var två skidor här istället. Ja, det var precis. Sett Bond på skidor igen. Det är liksom, det hade varit nice. Den uppklädd på skidor. Det var så over the top där också. Varför skulle du jaga med ett flygplan? Why? Alltså, och så kraschar in
in i träden och allting är helt perfekt synkat, så han kraschar in i bilar och oj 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 vad det här löste sig bra. Men alltså, det är snyggt här. Gjort i alla fall. Alltså, det är snyggt, snyggt gjort. Det ser bra, ser bra ut. Det men det är där att det går lite för långt. Ja. Och jag vet när jag såg den här på bio, det var flera tillfällen där folk liksom skrattade åt att jag ändå klarar han sig helt perfekt igen. Alltså, så, och jag fattar det, för att det går för långt lite grann. Va? Alltså, de andra har mer balans mellan den här otroliga actionen som det alltid är med Bond såklart. Men att det ändå är lite mer trovärdigt i alla fall. Jag tycker det är... Han blir ju lite mer så här super lite mer superbond. Han låser ju upp perfekt sikte i mot slutet liksom. Ja, precis. Alltså, helt plötsligt så bara siktar han som en gud liksom. Han bara, jag menar, de här filmerna, alltså, gunfight, så han missar liksom. Här är det verkligen han så här, bara sniper fools med sin vanliga pistol liksom, så här, så långt bort som helst. Han bara träffar på helikoptern exakt där han ska träffa och sånt. Ja, och det är också så lite dumt där liksom, att Blåfull, han bara stannar i helikoptern för att titta lite grann. Ja. Varför stannar? Du bara sticker liksom. Och just att han blir nedskjuten sådär. Alltså, jag tycker det är jättetramsigt. Och jag tycker, okej, vi får ju det här Blåfäll-R-et, det här som är från den gamla John Live Twice och så. Men jag tycker också det ser fejkat och konstigt ut. Alltså, för jag menar, får du splitterskador i ett ansikte, du får inte perfekt är bara så här. Det hade varit coolt om han hade fått mer skada på huvudet och kanske vi hade fått att han nästan bränt av håret, att han var lite skallig som den gamle Blåfäll. Jag vet inte någonting. Men det bara känns lite, okej, vi får en callback till gamla Bond, det är trevligt. Men det bara känns också lite, här, titta liksom. Och det är mycket som är så här, mycket av hans dialog känns så också. Alltså, det känns väldigt så här förklarande och väldigt så här on the nose. Särskilt i den tortyrscenen liksom, där han ska verkligen förklara exakt hur alla känner och hur, vad det är för konsekvenser som händer liksom, och det är så tragiskt att hon inte den enda som skulle förstå det, och det kommer att kännas alltså, såhär, det är så liksom bara såhär, okej, vi fattar Blåfäll liksom, alltså såhär behöver inte... Vi håller med Bond där, han säger, och tortyren är att fortsätta lyssna på det, eller vad det är. För dialogen är lite, alltså den är för mycket där liksom, man typ bara okej, liksom vi fattar. Jag känner såhär, det stora med den här filmen, om jag alltså hade fått säga några år, hade varit bara okej, film, vi fattar, det är typ såhär verkligen, alltså, det känns som att en bild så hårt och så mycket på allt verkligen. Och den här, jag tror den hade mått så sjukt mycket bättre av att bara så här tona tillbaka typ 4 steg liksom. Men tänkte jag styrkan som är i Skyfall till exempel, att den är fristående och du har en mycket enklare och, alltså motivation från skurken, du kan förstå det helt och hållet liksom, som en hämndhistoria lite så här, va? Och, som du är engagerad med för att du är engagerad med M, du har följt henne så länge och i de tidigare filmerna och så, va? Så det är så svagt i jämförelse. Alltså, det är synd. Det är synd. Ja. Så det är bra att vi får en till med Daniel Craig. Det kanske är varannan som blir riktigt bra. Jag vet inte. Vi får se vad de gör i nästa. Men jag tycker det är tråkigt. Och just det här liksom att Beaufort där, oh, I'm the author of all your pain. Och så här. Ja, men, vad hade du gjort om Bond hade valt en annan väg i livet? Jo, men alltså, jag menar, det hänger ju på att Bond faktiskt blir en hemlig agent. Och det är det också, som jag inte köper, just att hela den här, att för Spectre bryr sig inte om Bond. Det är liksom, Spectre finns och gör sin grej. Det är för att de är bad guys. Bond bara råkar vara den som ska typ stoppa dem hela tiden. Men så det är därför ett personligt link mellan Bond och organisation, det håller liksom inte, det funkar inte. För det är liksom, dels så har vi ju hela historien med Bond-franchisen att det inte är fallet. Så att de bara hittar på det här liksom, nu känns så sjukt inkrystat bara för att liksom... Ja, men vad hade hänt om Bond hade blivit bibliotekarie till exempel? Hade då Blåfäll glömt att lämna tillbaks böcker? Ja, och han hade gått in på bibblan där och bara, oh, I'm the author of all your pain. Jag har den största betalningsavgiften ever. Nej, men menar, det faller ju helt platt på det. Och jag menar som då att Oberhauser då, alltså hans pappa skulle, att Blåfäll skulle ha dödat honom. Ja, men de måste ju hittat en liten kille då också, som de trodde fanns då liksom. Vem var det? Så, alltså jag menar, det är som du säger, så man tänker på det håller inte. Så håller det inte, va? Så jag tycker det är väldigt...
Det är svagt, och det är svagt. Men jag tror, jag vet att de bara fick lite hybris här efter Skyfall, för de blev jättepopulära. Skyfall, det är ju mer nominerat för pris än vad någon annan Bond-film med all rätt, va? Så att lite så här hybris lite, nu är vi lite show-off här lite grann. Det är väl så när man gör en sån film och man ska göra nästa, så blir, alltså det ofta så blir det ju inte lika bra liksom. Det är väldigt få tillfällen det händer liksom, i och med att det är samma personer som gör Spectre liksom. Jag måste säga att alltså, den här, jag upplevde den här filmen alltså väsentligt sämre. Och jag har ju sett den här innan, alltså så här, men som sagt utan att ha sett alla andra Bond-filmer. Och faktiskt så blir denna mycket, mycket svagare om du har sett de gamla. För att, och så alltså, ska du absolut inte vara. Nej, så ska du inte vara. Nej, men för att, jag menar, har du inte någon historia med Bond, så funkar mycket av det här. För då liksom har du inte hela spektergrejen med dig. Och liksom, när jag såg det första gången så hade ju inte jag... Alltså en aning om vad jag visste. Jag kände ju till den här karaktären innan med katten och så, för det är så ikoniskt liksom. Men jag visste ju inte någonting om det. Så för mig så kunde det lika bra vara så som de sa här i filmen. Jag visste ju inte det liksom. Nej. Och massa sånt. Och samma där, alla de här då, att man ser då från Russia with Love-grejerna som man då ser som nu när man har det med sig, så blir det inte lika bra liksom. Men hade jag inte haft det, så fine, då hade det varit jättebra. Så detta är en sån film som jag tror tjänar på att man inte har sett den. Och tyvärr så blir det inte lika bra när man har sett henne liksom. Nej, men det är synd. Jag hade önskat att de hade plockat in lite mer från böckerna kring Blofeld och så, för det har ju såklart ingen anknytning till Bond på något sätt, va? Men just där finns Blofeld-trilogin bland böckerna, och I Only Live Twice är den sista där liksom. Och spoilers för den boken, men där dödar Bond verkligen Blofeld. Alltså de är ju på något sånt här gammalt japanskt tempel och så här, de har värsta fighten, och alltså det är väldigt episkt som det är beskrivet i boken, och de fäktas och så här, och Bond bara får övertag och bara stryper Blofeld, för han är så förbannad på just det, har han ju dödat hans fru och så, som är med från filmerna. Han bara, die Blofeld, så här, liksom. Han blir helt såhär nästan gå. Men det är så berikande på något sätt, just när du har följt det länge i böckerna och du får en riktigt bra payoff på det. Sen återigen, jag tycker Christopher Frost är en jättebra skådespelare annars, men här är han bortslösad och han har inget att jobba med, och jag tycker han själv på ett sätt inte ger den energin riktigt i det som han hade behövt. Och så, det. Som tur är så får han ju en chans till. Ja, precis. Han kommer ju vara med i nästa film. Jag har ju sett han i trailern till nästa film. Förhoppningsvis så gör han ett bättre jobb nästa film. Yes, precis. Och där får vi ju Rami Malek som skurk i nästa. Det ska bli jätteintressant. Och så en cool explosion i slutet. Explosionen är fucking amazing. Den explosionen när de spränger basen där i kratern, det är Guinness rekordbok som den största filmexplosionen någonsin. Det är coolt. Det ser jävligt bra. Det ser riktigt bra ut. Så jag menar, basen och kratern, det är ju liksom animerat in så, va? Men själva explosionen är ju gjort på plats, och det är ju ändå gjort med Bond och Madeleine framför i en tagning liksom. Och jag menar, sånt är ju jättehäftigt. Men det, återigen, du måste fästa vid ett manus och engagera, annars är det bara fyrverkeri och bokstavligt talat. Så det är synd. Och sen måste jag säga, hur lätt de spränger den basen. Han springer ut där som det värsta tv-spelet, bara skjuter ner folk hur lätt som helst, så här, inget motstånd nästan. Och så skjuter han en sån här mätare för gasen, och hela basen exploderar. Death Star. Ja, men det är lite Blåfält, vad håller du på med? Alltså så här, va? Skip the security day där för något sätt. Nej, men det är återigen, sånt gör att Spectre framstår som en dum organisation. Och det ska den aldrig göra liksom, va? Så att, Nej, men det är tur att detta inte blev Craigs sista. För det var ju ändå ett litet så här up in the air där ett tag, om Craig skulle fortsätta. Han var ju väldigt trött på det, och det. Men det är väldigt krämande, de här filmerna. Och han är ändå, alltså, närmar sig slut på 40-årsåldern i denna. Och han, jag vet, han sa att han blev skadad hur många gånger under inspelningarna, när de har fått operera in tänder och grejer. Och så alltså, detta är ju ingen enkel grej att göra, trots sant, men han gör ju mycket själv. Han gör mycket själv. Och det ska han ha cred för och så. Men, och nu är han ju 50, alltså snart nu. Va? Så jag menar, det är dags att lämna över manteln. Verkligen. Men vi håller verkligen tummarna att han får en riktigt bra sista film. Vi hoppas på det. Vi hoppas på det. Jag är entusiastisk. Efter senaste trailern så tycker jag ändå att de verkar rätt lovande. Och det är kul skådisar som är med i den. Så vi får ju se vad som händer. Ja, och i och med att det här är slutet på en
väldigt lång bondresa för oss, så tänker vi göra ett extra avsnitt som kommer komma i dagarna, där vi liksom, ja, vi listar våra favoritbondfilmer och våra skådespelare och kanske lite bottennapp och liksom pratar om allmänt liksom, allmänt precis bond special lite grann så står på menyn. Precis, så den kan ni se fram emot i några dagar. Men ja, jag tycker vi har väl gått igenom ganska våra tankar om vi. Kan du summera det nytt som du sa? Det är slöseri. Det är slöseri på talang. We get it, movie. We get it. Relax, guy. Ja, nej, men då säger vi till nästa gång. Yes, absolut. Så, ja, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja, tja. Tja.